det vilar något allvarligt och högtidligt över männen på det här fotografiet. Miljön andas lärdom och bildning. Ner i hörnet står ett bokskåp fyllt av böcker och på väggen hänger en karta över Värmland. Vi tittar in i lärarrummet på Karlstads högre allmänna läroverk läsåret 1914-1915. Det är lärarkollegiet som samlas till möte under ledning av rektor Axel Dahlman. Det är han vid bortre skrivbordet med mustascher och pipskägg trimmad i bästa Gustav II Adolf-stil. Det här året hade han varit rektor i 28 år, längre än någon annan. Dahlman ansågs vara en vänlig och human lärare, så till den grad att till och med disciplinen ibland blev lidande. Men han var också skicklig på att dela ut örfilar till småpojkar, samtidigt som han gav de äldre lärjungarna då och då en moralisk uppsträckning. Till höger om Dahlman sitter John Börjesson, lektor i kristendom och hebreiska, en av skolans stora profiler. Börjesson var en originell och färgstark lärare som talade bred värmländska och som belyste sina ämnen med exempel ur verkligheten. Bakom Börjesson står skolans gymnastiklärare, kaptenen vid Värmlands regemente, Karl Bråberg. Längst ut i höger bildkant syns den nytillträdde adjunkten i matematik, fysik och kemi, Paul Hellerström. Vi gör ett besök i hans klassrum 1916. Det är mitt under första världskriget. Den gamla världsordningen är på väg att gå i kras och samhället står inför stora förändringar de närmaste åren. Den här generationen kommer att få se Sverige gå från ett jordbrukssamhälle till ett högindustrialiserat välfärdsland på bara några årtionden. Längst fram till höger sitter en yngling som kommer att få vara med och styra den utvecklingen i Sverige. Det är den 15-årige skollärarsonen från Ransäter, Tage Erlander. En pojke med läshuvud som skickades till Karlstad för att kostas på. Han har säkert mycket att fundera över just nu, så som världen ser ut. Om exakt 30 år ska han bli Sveriges statsminister och han kommer att inneha ämbetet ända till 1969. Under sin tid i Karlstad började Tage Erlanders politiska ställningstagande ta form. Han upplevde de politiska striderna om försvarsfrågan som resulterade i bondetåget 1914 och regeringens Staafs fall. Han såg åtskilligt av hungerkravaller i stan, hur mjölkbutiker stormades och folkmastor som gick i kamp mot polis. Det här var händelser som banade väg för det demokratiska genombrottet några år senare. Så formades en ung mans politiska övertygelse i en tid då Sveriges framtid stod på spel och demokratin hängde på en skör tråd.